Du är en saga för god för att vara sann. Det är en saga i sig att vi funnit varann. Vem vet inte du, vem vet inte jag. Vi vet ingenting nu, vi vet inget idag. Vem vet inte du, vem vet inte jag. Vi vet ingenting nu, vi vet inget idag. Emoțiile contează. Fantasy te provoacă să le trăiești din plin. Acum ai convorbire în rețea la doar 25 bani pe minut. Fantasy.